Olivia, sitt här. Olivia, sitt på stolen. Sitt här. Varsågod. Nu ska du det som mamma går iväg. Ja. Och du får inte smaka förrän vi kommer tillbaka. Okej. Vad bra Rick. Du får vänta på mamma och Gudis, okej? Okay? Bara titta. Okej. Okay. Vi kommer snart då. Inte äta. Kommer snart. Mamma och Gudis. Nej. Vi kommer snart. Klarade du dig? Har du inte ätit? Åh, duktig! Du får smaka nu. Gud vad duktig. Hon har väntat. Var det gott? Var det gott älskling? Godis. Okej. Var den god? Var den sur? Åh fy! Åh! Skål! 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 Mm. Oj, oj, oj! Hej! Hur mår ni? Puss och kram! Puss och kram! Säg välkomna! Bra älskling! Välkomna till en ny mukbang! Det var så kul när jag spelade in med Sandra, men tyvärr som många av er också märkte så var närmare mig. Tyvärr så var det lite dålig kvalitet på den videon och vi fick inte till ljudet så som vi ville. Så nu har jag stött upp en ny mukbang, dock inte i Dubai, men ännu med bättre. Nya queens. Nya queens, ännu bättre här hemma med dig älskling. Yeah! Ja! Och vi har tagit fram så mycket gott. Alltså, yeah! Tackar. Mm. Vi kommer att äta massa gott. Och vi kommer samtidigt svara på frågor som ni har skickat in till mig på Instagram. Wow! Jag. Wow! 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 Nu kör vi! Det är så roligt, visst är hon stor? Ni har ju varit med i hela Lovenias liv. Jag kommer ihåg när hon föddes, höll på att säga, det var ju typ för igår. Hur gammal är du? Hur många år är du? Jaha. Okej. Okay. Två. Nej, fattar. En gaffel till mamma. Tack. En gaffel till Lovelia. Varsågod. Tack. Och en till Gushy. Åh, jag vill ha lite. Oj. Mm. Oj, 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 bra. Oj. Nej. Oj, oj, oj. Nu var det mycket. Det gör inget, man kan kladda. Du kan stoppa in den i munnen om du vill. Oj. Var det lite mycket? Ja. Ja, men lägg den här på tallriken. Det är väldigt mycket gud. Jag måste lite musik. Jag har en första fråga, vill du höra den? Det är både till dig och mamma. Okej. Okay. Den lyder. Ja. Är Antonia gudmor till både Lio och Lovelia? Ja. Ja då. Vi kan slänga in en bild här dagen jag blev gudmor till Lio. Det var så fint. Du var så nervös för att jag tog in det på rummet då ju. Nej men vi, ja men det här, det finns en vlogg på det här. Vi slänger in den videon här så ni får se hur det såg ut. Nej, jag vill faktiskt bara säga såhär. Mina barn är verkligen trygga med det, det var inte min typ när vi började sova på första. Så det är väl typ sådana saker som jag vet, alltså vi är inte verkligen avsluta vår resa nu. Så jag tänkte liksom att vi skulle bara prata igenom lite och sådär. Det är verkligen bara att du ska veta att vi är tacksamma för att vi har dig i vårt liv. Alltså i en fall för du är så söt och jätteglad. Så med andra ord så vill jag ju också få dem att vara. Nej men sluta! Lägg av! För det har vi inte frågat dig än. Och självklart har vi tänkt på dig då. Nej men sluta! Ja, det är så kul att få. Från oss. Jag kan fatta att jag upplever det här igen.
Eller min barn, titta! Älsklingar! Oj! Oj! Men! När jag frågade när ni stannade kvar, var det då ni köpte detta? Nej! Så det är ett för han och ett för henne. Nej, vad fint! Nej! Jag hoppas att du säger ja, för nu har du två. Jag kan inte säga ja till en. Det är glad jag vill. Det är glad jag vill. Jag har den bra. Men gud, jag är så dum. De har ju mest tryck hos dig. Nu är det fullgoda. Say I love you. Say I love you. Oj, hela munnen. Det blir en bra nattning ikväll. Ja, nej men den tar väl du då. Visst var det gulligt. Alltså jag blev så glad. Först skulle Jannike prata med mig. Jag bara, nu har jag gjort något. Nu är något seriöst som har skett. Jag tog verkligen in det på rummet och bara, kom. Du måste jag prata. Säga en sak till jag dig. Bara. Och sen började jag. Jag vill bara berätta för dig att vi är så tacksamma. Och bla, du bara, snart kommer bomben. Nej men jag bara, hon vill bara liksom. Hon är bara tacksam för vår vänskap, alltså jag fattar inte. Sen kom Lovelia eller Lio med presenten. Lovelia tog fram den under kudden. Hon kunde inte hålla sig. Det var så jäkla gulligt och det är klart jag sa ja. Alltså jag blev världens lyckligaste, jag ringde mig. Det var som att jag hade förlovat mig. Jag ringde hela min släkt. Men mamma bara såklart! Vad är det? Är du kladdig kanske? Ska jag hjälpa dig? Nej, vet du vad? Det där språket kan du, man säger såhär, Gucci, kan du hjälpa mig? Hon blir helt förstörd. Men tänk dig när Lio kladdar. Hon sitter ju och gråter framför på middagen. Inte Lio. Just det. Är du redo nu? Ja! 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 Skål! Skål. Skål. Vi kan faktiskt ta in videon här när jag blir tillfrågad att det blir gudmål för Amelia. Och vad med klape? För klape. Jag bröt ihop. Det såg ut så här. Will you always care about me, always dance with me, always sing for me? Jag kan bara gråta jättemycket. Always give me kisses. Which is why I'm asking you, because I need extra pairs of hands to help me learn and grow. And I know that your yours will be the best for me. So will you be my godmother? Ni kan inte göra så här mot mig. Går den för lura dig? Det är klart jag vill. Jag är helt skartis. Åh, det passar. Åh, ni är så lycklig, ni fattar inte. Visste du det här? Jag hade faktiskt ingen aning vad det skulle vara. Han sa till mig bara, Oh my god, jag är så glad. Vad fina ni är. Skål! Botten upp och resten i håret. Du, jag har en fråga till dig, kan du lyssna? Lyssnar du på mig? Du, Lovelia, vad är det bästa med att ha Gucci som gudmor? Ja! Ja. Vad är det bästa med att ha Gucci som gudmor? En banan. Att hon har bananer. Tycker du att det är kul när Gucci kommer med presenter? Jag har faktiskt en julklapp i bilen, vet du? Vad är det bästa med Gucci, kan du berätta? Säg någonting riktigt bra med Ja.
Vad för något då? Pengar, säger vi då gumman. Säg cash, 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 cash. Så, jag tycker faktiskt att mina hembakade är mycket godare. Tycker du att mina kakor är bättre än de här? Ja. Tack. Varför vi säger Gucci och Gucci, det är för att, vem är Gucci? Var är Gucci någonstans? Olli. Nej, Olli är inte där. Olli. Kolla, en kamera. En kamera. Ja, det är en kamera. Men varför hon kallar mig Gucci, det är ju... Det är ju gudmor förkortat till gudis, man kan inte säga gudis. Och då blev det Gucci. Jannike, ni håller på att göra om barnens rum. Ja, men, berätta. Ja, vad ska jag säga? Vi ska ju försöka göra inbyggda sängar i skolhus. Ni har en garderob här bak. Och det är tanken att man ska göra till barnens rum. Exakt. Jag har sett ritningarna. De är så fina. Det kommer bli så mysigt. Alltså Lovelia har haft en grej, hon kom här från förskolan. Ja, från ingenstans så kommer hon bara in. Mamma, pappa, maka. Så du måste... Du lär dig en hel del från förskolan, säger jag. Ja! Du har fått massa. Men det är så nu för att hon har bara börjat säga Alex och inte pappa. Och Alex blir så arg. Han bara, jag är ingen låtsaspappa eller något. Jag är ju faktiskt en riktig pappa som har... I'm your real father! Ja. Som till exempel nu när vi var på ICA sist. Ja. Så han bara... Eller hon bara, Alex, Alex. Och han bara, nej, jag är ingen låtsaspappa. Det är inte jag! Nej, han bara, ingen låtsaspappa så... Akta om det, akta om det. Om du skulle få välja mellan jordgubb eller banan med smält choklad bara en gång. Alltså så, eller för hela ditt liv, vad skulle du välja i soffan? Vänta, jag måste smaka och fundera. Jordgubb. Ja, ah, jag tänkte väl. Banan, det är ju det är jävligt gott. Så gott. Banan älskar. Är gott, men det är inte liksom det övervinner ju inte liksom jordgubben. Nej, nej, nej. Hur träffades du och Jannike? Jag vet vår första gång, tror jag. Vi träffades på en utekväll. Ja, just det. Jag vet, det är jättegott med choklad. Vi träffades på en utekväll. Oj, vad gott. Hon blir matad som... Ja, jag skulle göra det, men det fick jag inte. Här då. Vi tar och dra. Ja, kom igen. Oj. Nästan. Ja! Vi träffades på en utekväll, kom ihåg, och du var skitfull. Jag ska inte säga något, jag var skitfull. Vi var jättefulla. Och då du sa var du så här, jävla blom. Jag var jätteblom. Alltså det var kritvit. Ja. Då minns jag att Jannike sa så här, en dag ska jag fixa ditt hår. Men det var, och jag, så här, jag var ju så här snäll, jag gick hos en annan frisör. Jag bara, nej men jag går till någon annan. Man säger alltid så, jag har det redan än. Och Jannike bara, du ska skaffa lös hår. Jag bara, va? Så jag bara, en dag ring mig. Och sen jag ringde. Ja, och sen kommer jag ihåg att vi träffades en gång efter det. Och då vågade du typ inte säga något först. Nej. För då var du rädd att jag hade typ bara varit sagt det på fylla. Ja, jag bara, menar du verkligen det där med att jag fick komma och fixa håret hos dig? För att jag är redo nu. Sen kom du och tvättade dig några gånger. Första gången när vi hängde, hängde. Mm. Men hängde sjukt är inte när vi firade nyår ihop. Jag tror att vi hade kanske träffats 4 gånger. Mamma! Här är lite tejp som du kan få ha. Då vill jag. Nej. Och sen dess har vi bara varit så här. Jag är gudmor till dina två barn. Ja, jag vet, jag tänka på det. Det är fucked up. Det är riktigt fucked up. Du kan tänka mig, vad var det som fick Jannike att bestämma att Antonija skulle bli hennes gudmor? Alltså grejen är, vi har typ aldrig diskuterat någon annan. Det är det som är så sjukt. Det var liksom inte oense om någonting. Vi var så här. Så vi var så här, just det. Typ gudmor och gudfar och allt det här, man börjar prata med sin partner när man är gravid om det. Och liksom så här, vilka, vem man kanske skulle våga lämna om man tänker bort sina föräldrar och allt så där. Och då, det första som kom var ju bara du i våra tankar och sen var det så här, ja då var det det. Alltså, det var så sjukt. Det var så självklart för oss, men det som var också jag tycker typ är sjukare, det är att jag bara, från att hon var typ 6 veckor
och bara, hej, kan du ha henne? Jag hade... du, alltså det var den som kom du typ hade haft barn. Ja. Att man kände så. Jag hade Lovelia från att hon var 6 veckor. Mm. Alltså Jannica är jävla kvinn. Det är inte ens 2 månader. Nej. Du gick tillbaka till jobbet, du bara, och hon var liksom en, alltså hon föddes vecka 36, hon var ju liksom för tidigt född, så hon var egentligen under de typ 6 veckorna, så bara hon var jätteliten då. Jag bara, okej. Okay. Och nu sitter du här och äter choklad. Ja. Jag har en surprise till er. Nu kommer jag. Varsågod. Alltså, Gud, hon har inte smakat själv. Men, är det sant? Välkomna till Hawaii. Har du gått eller? Oj! Skål! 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 Va? Oh, alltså det känns ligger man ju på playan. Det känns som att vi är utomlands. Kan du få oljan där? Åh, det var ju jättegott! Mm. Vad vill Ovilia bli när hon blir stor? Okej! Okay. Vad vill du bli när du blir stor, älskling? Vill du bli en frisör som mamma? Ja, mamma. Vill du bli som mamma när du blir stor? Ja, lite. Vill du bli som Olli när du blir stor? En fotograf, kanske? Ja, Olli. Okej. Okay. Eller vill du bli en youtuber som Gucci? Ja! Youtuber. Kan du säga YouTube? Alltså, jag väntar ju hennes tårta på hennes kalas. Nej, inte hennes liv. Förlåt, Leos kalas. Oh my god. Alltså, den såg ut så här. Det var... alltså, det är jättemånga som har frågat. Det här kan jag faktiskt ta. Det är jättemånga som nej, har frågat. Nej, men den här tårtan har fått mig mer huvudvärk än någonsin. Än vilket den kalas som är. Den har historien. Ja. Vad har skett? Den här tårtan är jättefint uppdukad. Den var så, så fin. Och god. Jättegod. För det vi fick äta. Precis, vi hann ju börja äta på den. Som tur är. Som tur är. Annars hade jag mått så dåligt. Men jag kunde trösta mig med att vi hade hunnit smaka på den. Ja. Jag står och pratar med Jannikas bror, Sebbe. Luta mig mot bordet. Bena viker sig och allting flyger åt helvete. Sebbe hinner ju fånga underdelen på tårtan i händerna. Och tjejen då som Sebbe dejtar hinner ju fånga 2 cupcakes i händerna så här. Alltså det, och du vet, alla bara tittar på mig och jag bara och all frukt på golvet. Nej, alltså all grädde, det var utsmetat över hela lokalen. Nej, vadå, hela lokalen. Alltså den hade liksom på väggen så här. Ja, det var sjukt. Och det roligaste var att jag kände allt gick i slow-mo och jag bara Men jag älskar också att det enda vi hör är såhär och alla och tittar på mig. Alla tittar på mig och de verkligen så här. Vem annars än Antonija? Och så, jag tror att det är min låtsasmormor som kommer och bara inget kalas utan krasch eller något sånt. Men den var god tårtan, eller hur? Ja, du får ligga här. Den var god tårtan, eller hur? Ja. Ja, den var jättegod älskling. Vad vill du smaka? Det är mycket jag inte... Det är lite svårt ibland. Ja. Och höra vad du säger, gubben. Vill du smaka den? Om du sätter ordentligt så ska jag hjälpa dig. Vill du ha det här istället? Skål! Skål! Skål, gummor! Tack för att ni ville följa med mig utomlands. Jag tar lite Mexiko kanske. Ja, det är Mexiko. Oj, det är så varmt. Det är 40 grader här och Jannica har stickat polotröja. Vit sand här. Nej, jag tror, alltså det här, nu ska jag säga en sjuk sak som jag tror inte kommer tycka är sjukt. Mm. Att jag tror att jag åt smält choklad och frukt för första gången med dig. Va? Ja. Alltså det är ju så gott. Nej, men jag tror alla har gjort det innan med dig. Nej men lägg av. Alltså. Och du, när jag var gravid med Lovan, jag tror att du gjorde det efter varje måltid. Mm. Alltså kommer du ihåg att jag åt det varje, alltså varje dag typ 4 gånger i veckan. Kommer du ihåg när du bodde hos oss? Nej, du känner, Nej, men alltså jag var här hela tiden. Du bodde med oss, du vet, vad fan, hur länge var du bort? Just typ 2 veckor till. Hej kameran! Hej kameran! 1, 2, 3, 4, ja, 6, 7, 8, åtta. Bra! 8, 10, bra! 10! Nu kommer vi! Så säger man ju när man kör kurema. Hej då! Tack för idag! Då är vi tillbaka till Mexiko här på stranden. Åh, det är så jävla härligt. Vad är det för liten snabb hand? Du är en liten snattare.
Hej och välkommen. Du, jag har en fråga till dig. Eller det är inte jag, men det är följare som har en fråga till dig. Lovelia. Det kommer jag. Ja. Vem är bäst, Antonia eller mamma? Olli. Vem är bäst? Olli. Olli var bäst, okej. Ja, sluta rätt upp. Jag har en fråga till dig. Är det kul att ha en lillebror? Tycker du om Leo? Åh, musikram! Vill du ha en till lillebror eller lillasyster? Ja. Ja, okej. Okay. Vill du ha? Yes! Alex, hörde du? Ja! Hur många vill du ha? Hur många? Lovelia och Jannike. De undrar, vad är din favoritfärg? Blå! Blå! Jaha! Orange. Vad är det här? Vad är det? Kokosnöt. Bra. Vad är det här? En gubbe. Ja. Vad är det här? En gubbe. Bra. Vad är det här? Det är en yoghurt. Vad är detta? En klabbe. Ja, en kaka kan det också vara. En klabbe. Choklabbe. I love you. Pappa. So I love you. Pappa. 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 I love you. Kom igen. Kolla på mamma. Ja, fint. Bra. Wow. Hej då. Trött på oss. Hej, hej, Olli. Hon var lite fallen. Alltså, oh my god, jag tyckte att jag skulle kunna börja gråta. Det var så konstigt. Gud. Snacka skit! Snackar du skit om Bushy, eller? Vad sa du? Vad sa du till Olli? Jag vet, jag håller med. Oh my god. Jag längtar till att få barn. Ja, jag förstår. Alltså det var någon som skrev till mig, en vän på Insta, som bara, för jag, när jag klädde upp mig till Leos kalas, och bara, oh my god, alltså, du ser ut som en morsa. Och jag bara... Men du är typ gjord för att bli mamma, det är det som är så sjukt. Jag vet, tänk när jag blir morsa. Jag brukar liksom få så här frågor om att, ja men, vill inte att Antonija ska få barn nu? Och jag är så splittrad i den frågan. Ibland får jag liksom tanken så här, jo men det vill jag ju, för jag vill att barnen ska leka och de ska växa upp tillsammans. Men säkert det var jäkligt nice också om mina barn kan ta hand om dina barn. Ja. Och de kommer vara liksom syskon, ja. Alltså kusiner typ. Ja. Så på så sätt vill jag ju liksom att du ska skaffa barn nu. Mm. Så att de kan liksom leka ihop. Men å andra sidan såhär. Ja men. Hur mycket åldersskillnad får man ha för att man ska kunna leka ihop? Ja, men du kommer alltid kunna leka ihop. Och sen vet jag att det är lite för tidigt för mig att skaffa barn nu. Säger jag. Sen kanske jag blir gravid imorgon. Jag har ingen aning. En svår fråga då. Tror du att du skulle kunna göra abort? Man kan ju säga ja, nej, det är det här. Men vad din... Jag fick den frågan häromdagen. Den är lite grov fråga. Jo, men jag fattar vad du menar. Vad hade du gjort om du blev gravid nu? Nu har jag ju förutsättningarna. Alltså, som man vill ha. Till att kunna ha barn. Jag har mitt boende, jag har min ekonomi, jag har min trygghet. Ja, men du är typ självständig för det. Ja, jag har min familj och allting. Det finns ingenting som skulle kunna säga nej på den fronten. Men, och jag tycker inte alls att livet stannar efter man har fått barn. Det har ju ni visat alltså, betydligt. Nej, det tycker jag verkligen inte. Men det har väl lite att göra med att jag är nog bara inte redo än. Men skulle jag bli gravid imorgon? Jag skulle ju behålla det, tror jag. Men hade du frågat mig för alltså, några år sedan? Då var jag inte redo. Även om jag vill. Alltså man blir jag redo. Alltid, ja, man blir ju redo. Men sen så här mentalt alltså så här vart man vill i livet. Exakt. Sen så är det så här, det löser sig. Det löser sig, det så det. Är så här, det. Men då hade jag inte köpt en lägenhet. Jag hade inga bilar. En bil. Men jag hade ju inte sån, den tryggheten. Och idag har jag ju det på alla fronter. Alltså för mig är det så viktigt vem jag skaffar barn med. Såklart. Hur jag skaffar barn. Alltså var, när, vart bor jag, vart är jag. Alltså jag är så mån om men vad det här barnet kommer till. Men ändå lägenhet. Mm, det nu äger du. Nu äger och bara det är ju en skillnad. Och i alla fall känslan, sen är det inte fel att hyra. Nej. För har man inte möjlighet att köpa eller man kanske inte vill. Jag har jättemånga vänner som inte vill köpa för de tycker att det är mycket mer nice att hyra. Ja. För man kan flytta runt lite och man vet inte vad man vill ha och sådär. Mm. Så det funkar ju, men vad dina
Alltså vad dina krav på dig ska vara liksom, är ju att du vill ha någonting som är ditt. Ja, men jag vill liksom inte tänka på det sen. Och jag har ju sagt, alltså jag och mamma pratade om det här också förra veckan, att jag vill bara köpa mitt hus i Spanien. Ja, det är det sjukaste. Sen jag kan skaffa hur många barn jag vill. Jag vill bara pumpa ut mitt barn. Alltså du är så jävla taggad på det där. Alltså jag är så taggad på det. Jag pratar om det här huset varje dag. Jag vill bara så fort jag blir gravid åka dit och bara, så nu chillar vi här. Vi hörs. Men kommer du verkligen vilja det där då? Tror du det? Nej, kanske inte direkt, men jag vill ha det. Skulle du kunna få allt utomlands? Ja, lätt. I typ Spanien, 100%. Om det är så att jag köper huset nu och blir gravid, så kanske jag känner såhär, fan vi är ju chilla här. Men det kommer förmodligen bli Sverige. Jag har min familj här och Leone är ju här, det är mycket lättare. Men ja, så alltså, du ska sitta och skaffa barn med Oliver alltså. Ja, men det, ja. Ja, det är klart. Ja. Oj, har vi en hund. Det här är köket. Woof, woof, woof. Skål för barn och hus i Spanien. Skål. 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 Varför får vi inte skåla med grejen? Skål. Vill du ha ett till barn? Ja. Jag vet vad hon ska heta i så fall. Ja, men det är ju hemligt. Tänk om det skulle bli en kille. Vad fan gör vi då? Jag måste hitta till killen. Min mamma tycker jag är sjuk i huvudet, för jag har bestämt namnet på min framtida son. Och jag övar ju ibland på att skälla ut honom på kroatiska. Vi var på restaurang häromdagen. Jag bara, mamma, så här kommer jag skälla ut. Ja. Och så bara, och mamma bara, vad gör du? Så började vi diskutera om jag skulle skälla ut mina barn. Jag älskar att det är det du ska tänka på, det bara, hur ska jag skälla ut? Ja, men hur låter det när jag bara säger hans namn? Lite så art. Art. Och lite så kroatisk brytning. Men jag älskar att du är så himla, liksom, så inne på kille. Ja, jag vet, mamma tror också det är helt sjukt. Men jag hoppas, det spelar ingen roll. Men hela min fantasi som jag har haft i flera år, den här lilla pojken kommer ju förverkligas. Och så får jag trillingar, bara tjejer. Nej! Oj. Det är inget. Ja. Det som händer ibland. Det är inget, det var mycket, ja. Det är inget, alltså. Det är bara lite bajs. Kan jag få lite bajs kanske? Ja, ja, nej, men vad tar du? Rumpa eller golvet eller? Choklad. Man lär sig av den bästa, brukar man ju säga. Lovela, det här är andra gången du har bajsat på golvet. Kommer du ihåg i Marbella? Oh my god. Alla kamerakillar var där och hon bara bajsade på. Det var ju precis på kameragrejen. På alla så här kamerasladdar, hon bara. Var det skönt att bajsa eller? Ja. Ja, jag förstår det. Alltså det är proppmätt. Jag också, och det luktar bajs i hela ditt kök. Ja, du har ju tappat det liksom. Ja, men vet du, jag ska säga en annan sak. Det är skillnad på, vad heter, barnbajs och spädbarnsbajs. Spädbarnsbajs är ju värre. Ja, ja, för det första. Plus att det luktar ju på andra nivåer. Men det här är ju liksom människobajs. Ja, ja. Eller det är kanske spädbarnsbajs. Gå vidare kanske från bajs. Vi släpper bajsen där. Jag orkar inte äta mer. Inte. Alltså jag är så mätt. Men det var jävligt gott. Det var jättegott och det var skitkul. Tack för att ni tittade idag. Lovelia, vår allra viktigaste gäst, har sagt hej då. Stjärnan i showen har sagt hej då. Vill ni att vi gör en del två, så får ni gärna skriva det. Då kör vi stenhårt. Ska vi köra lite mat då? Ja, det tycker jag. High five mamma. High five mamma too. Future mamma. Future mamma. Gud vad gött det var. Puss eller kramis, baby. Puss och kram, baby. Puss och kram.